Patrik, hur går tankarna med gårdagens vinst mot Malmö så dagen efter? Ja, 3 poäng är 3 poäng. Jag tycker väl inte vi gör vår bästa match, men gjorde mål i powerplay, spelade riktigt tight hemåt och sen hade vi högga. Så det, ja, som jag sa, 3 poäng, det var riktigt skönt. Målet i powerplay som du nämnde, det kommer ifrån dig. Vad säger du om målet? Ja, det är bra pass att ta och sen har jag lite tid på mig att få iväg skottet. Så det är skönt, det är en jämn liga 5-5, så det gäller att kunna göra mål i powerplay. Det har ju gått ett tag sedan vi gjorde mål i powerplay. Hur viktigt var det att någonstans bryta den trenden? Ja, det är klart det är viktigt. Vi måste göra mål i powerplay för att vinna matcher. Som jag sa tidigare, det är jämn liga 5-5, så det gäller att få igång powerplay. Nu i morgon väntar hemmamatch igen, Skellefteå. Vad tänker du om den matchen? Nej, det kommer bli en tuff match. De har bra lag. Så det måste spela vårt spel, spela tight hemåt och sen våga hålla i pucken i offensiv zon. Är det just det defensiva som måste komma först för att få stopp på dem? Ja, det tycker jag. Som jag sa, de har ett bra lag, men jag tycker vi är bra defensivt, så det gäller att göra mål också.